Vi var på en roadtrip på Island. Det första vi gjorde var att åka buss till Landmannalaugur för att gå Laugavägur och Fimvörduhals. Den måste ses, man kan inte riktigt beskriva det här stället med ord för det är så otroligt vackert. Det är precis så som man tänker att Island ska se ut. Laugavägur kan ju vara den vackraste leden man har stött på. Den bjuder på så många olika saker hela vägen. Det är snötäckta toppar och det är asköken och... Det är en fantastisk hike. Vi har gjort en speciell film bara om den här hiken. Så återvänder vi bussen till Reykjavik. Här hämtar vi upp en bil för vi skulle då åka upp till Isafjörður. Men det är fan ett jävla stup ju. Alltså om man kör... grusväg lång bit, men det var så vackert runt omkring så det spelade inte någon roll. Så stannar vi till vid Dynjandi vattenfall. Är vi framför Dynjandi vattenfall. Eller Dynjandi, jag vet inte. Just det. Det är så jävla mycket flugor. Han blir ganska galen här. Det är flugor överallt. Men det är så jävla fint så att det är sjukt alltså. Det är inte så dum vi runt omkring här heller. Ja, filma själva. Här har vi Le Vattenfall. Ja, ett av de bättre vattenfallen där faktiskt. Väldigt fint. Längs vägen så stötte vi på några sevärdheter, bland annat det här vattenfallet. Det är fantastiskt. Mycket vatten, så brett och högt. Jättehäftigt. För att ha stirrat oss blinda på Dynjandi så fortsätter vi mot Isafjörður. Kom fram till Isafjörður så parkerade vi vår bil och sen åkte vi en färja över till Hornstrandir naturreservat. Här uppe var det jättehäftigt att vara ute och vandra. Det var så obebott. Det fanns inte någon i närheten. Det fanns knappt stigar. Där gick vi 3 dagar och vi har gjort en egen film om detta. Då det också var en fantastisk upplevelse. När vi kom tillbaka till Isafjörður efter Hornstrandir så tog vi vår lilla röda bil och brände tillbaka till Reykjavik. Djupa dal du. Vi hade bara hyrt den här lilla bilen i 4 dagar. För den var ju mycket billigare än den här fyrhjulsdriften som vi senare skulle använda oss av. Eftersom vi bara skulle stå där med på en parkering i Isafjörður så tyckte vi väl att ja, vi behövde väl ingen märkvärdig bil så att säga. Vägen tillbaka till Reykjavik var ju helt fantastisk. Den var lite kringelikrokig i fjordarna och vilken vy vi fick. Och otroliga kvällar med fantastiska solnedgångar. Man får räkna med att det tar lång tid att köra bil i Island. Små vägar, det är grusiga vägar och helt plötsligt så är det dimma överallt. Ja, den där dimman var ju tjock som en vägg. Det är riktigt imponerande faktiskt. Om man nu ska bli imponerad av deras väder på något vis. När vi kom tillbaka till Reykjavik så hade vi 2 dagar då vi bara gjorde stan. Reykjavik är ju faktiskt en mycket roligare stad än man skulle kunna tro.
Vi gick på penismuseum och sen gick vi och försökte hitta all graffiti som fanns i stan, vilket var otroligt mycket. De har också väldigt färgglada hus som jag verkligen gillade. Och så gick vi såklart och tittade på den här kända kyrkan. Efter vi hade gjort Reykjavik så får vi hämta nästa hyrbil. Den här gången en liten fyrhjulsdriven sak. Vi börjar med att åka The Golden Circle, som är den största turistattraktionen på Island. Nu kör vi genom en tunnel. Nu blir det dyrt! Ja, 100 spänn. Och så kanske inte är så dyrt, för Norge är väl dyrare, eller? Det är nog okej. Okay. Ser man någonting vi bara kör så? Nej. Nej, men nu är det på vår första roadtrip typ, eller? Roadtrip number one. Vårt första stopp var den berömda geysern Geyser. Ja, vi upptäckte att orden geyser kommer från namnet på denna geyser. Ber om ursäkt för alla sorters förvirring nu. Här kunde man så länge och vänta på att geysern skulle börja spruta vatten. Oftast när man just tog ner kameran. Oh, det var väldigt coolt att se det där konstiga naturfenomen. Det var jävligt mycket folk där. Men det var det värt ändå, tycker jag. Och så luktade lite fisigt. Sedan fortsatte vi bilen vi hyrt. Vi tyckte att den var mycket rolig att ha att göra med. Dock så fungerar den så där. Vi försökte byta ut den här bilen innan vi lämnade Reykjavik. Hyrbilsföretaget ville inte riktigt låta oss byta bil av anledning. Så att vi fortsätter med den här och historien om bilen fortsätter. Nu är vi på superturistrutten med Golden Circle heter den. Ja, det gör den. Ja, det var inte så intressant där i faktiskt. Det är inte än så länge. Vi har ju bara börjat egentligen. Men det är inte så negativt! Det är jättefint och det ska bara bli finare. Ja, just det. Det är fint, men vi har sett det här. Okej. Okay. Jam. Golden Circle är en väg som utgår från Reykjavik som är en cirka 30 mil lång rundslinga. De mest kända sevärdheterna ligger efter denna väg. En av dem var Gullfoss. Ett enormt vattenfall. Gullfoss var verkligen en mäktig grej. Och så mycket vatten som strömmade förbi. Man blev väldigt blöt också när man gick ner och skulle titta på den. Vilket kanske inte är så konstigt när det är full on storm typ varje dag. Hur som helst var jag mycket imponerad av dess kraft. Så åkte vi vidare på denna inte så väldigt spektakulära väg. Men så kom vi fram till Bruvarfoss. Nu är vi och går igen, fast vi inte skulle gå så mycket. En liten stig. Ja, nu kör vi bara dagsturen. Det är jättefint här. Bruvarfoss. Bruvarfoss var verkligen någonting som överraskade. Det var så svårt att hitta dit. Det var lång väg att gå och inte så mycket skyltar. Men när man väl kom på plats så fick man se den fantastiska färgen på vattnet och vattenfall från alla håll. Ja, det var fantastiskt. Först tyckte jag att Golden Circle var för turistig och inte hade så superunik natur direkt. Bruvarfoss ändrade min syn på detta. Det lustiga med det är att Bruvarfoss inte är ett välbesökt mål på The Golden Circle. Så när det vart gles med folk så börjar jag trivas. Det var spektakulärt. Ja, så nu ska vi gå till bilen. Yes. Och fortsätta roadtrippa. Vi tittade på Kerid Great Lake, en sjö helt i min smak. Den är väldigt turkos med röda väggar runt omkring. Sjukt snygg faktiskt. Tyvärr var det storm i vanlig ordning, men soligt och fint i alla fall. Efter The Golden Circle körde vi från Kerid till Seljalandsfoss. Det är en väldigt fin väg de har på Island, den så kallade Ring Road. Den är härlig att köra, oftast jämn och fin, och med den mest otroliga utsikt man kan tänka sig. Seljalandsfoss är också den en stor turistattraktion här, men jag kan verkligen förstå varför. Den är stor, mäktig och man kan gå bakom den. Det är ju någonting extra häftigt med att gå bakom ett vattenfall. Någon barnslig känsla som kommer upp i kroppen som bara säger cool. Att det ens finns sådana här platser helt naturligt, ja, det fascinerar mig. Jag är otroligt besatt av natur
och speciellt såna här unika ställen. Även om det är mycket folk så tänker man inte ens på det, för man bara stirrar sig blind på detta underverk. Precis bredvid Säljelandsfoss finner man Glufrabjui. Detta är också ett vattenfall, men ett gömt sådant. Djupt inne i berget har ett fall grävt sig in. Det är trångt och smalt att ta sig in, och man blir rätt blöt av fötterna om man inte har bra skor. Men vad gör lite blöta fötter mot denna åsyn? Folk var det i alla fall. Inte så mycket folk som hittade in hit heller. Trots att det var så nära till den här stora turistattraktionen att sälja landsfoss. Måste man göra när man är i Island? Det är så fränt också med den här gröna mossan som den finns överallt. Den är så här platt på Island. Jättefint. Efter Säljelandsfoss försökte vi nå vulkanen Mälefäll. Det gick väl åt helvete kan man säga. Så vi fick vända om. Här blev tyvärr en liten misslyckad tripp. Visade sig att man behöver en långt mycket mer tränggående bil än vad vi hade. Men det var väldigt fint på vägen och det var spännande. Och så fick vi se något väldigt speciellt som hände när ett par ryttare var ute och samlade ihop frigående hästar. Kolla! De vill hälsa på de fria hästarna. Det vart som lite kaos skulle man kunna säga. Det var riktigt fränt. Vi har fortfarande inte riktigt fattat vad de gör med de här hästarna. Ja, nu är vi ute på en F-road. Wow. Det blir ju fakt. Jag körde över en fors. För Håkan säger pöl, men jag säger fors. Jag tror det var en pöl. Men det var en fors. Men vi får genom en fors lite tidigare faktiskt. Men det är en jättetaskig väg och vi kör i 20 liksom som max här. Ja, men... Och så är det en sån jävla storm så det är skit. Tack och lov har vi vår stora, trogna häst som tar oss framåt. Vår Jimny. Yes. Ja, den är jättestor. Den är, jag tror den är 2 meter lång ungefär. Ja. Ja, så då brummar vi vidare några timmar. Ja, det kan jag ta en fråga. Yes. Chip. Och såklart, just när vi är här då blåser det in en superstorm som piskar upp aska och damm i luften. Så sikten vart lite sisso där. Vi tog ju ändå och kortade några floder med vår lilla bil. That's how you cross a river. Iceland style. Lite spännande var det, kan vi lätt säga. Oj, skumpigt. Ja, vad så märkt att inte ens på när som har gimbal. Håll bara still och åka framåt. Ja! Håll still och åka! Det går inte! Hur svårt kan det vara? Det går inte! Längs vägen så gick vi ändå se väldigt mycket som vi inte skulle sett annars. Det var kantiga berg. Det var... svart aska och grön mossa som är i Island. Men det var jättevackert. Ja, jag tycker att det är bland det bästa vi gjorde ändå. Ja, här har vi ett grönt fjäll. Det är grönt. Jag tycker det är vulkan, eller? Ja, det är säkert vulkan, för det är coolt med vulkaner.
Här är det soligt mitt i våran duststorm. En inbrummad bil. Vägen är, ja, du ser 10 km i timmen. Ja. Fast det är mer för att bilen är oskön. Ja. Och att man inte kan få pucka. Exakt. Precis. Besvikelse. Det gick sådär, va? Kommer till en flod. Vi glömde filma den, vi är så dåliga människor. Håkan gick över 2 gånger fram och tillbaka. Det var kallt. Det såg fruktansvärt ut. Han hade typ, jag trodde han skulle dö där. Ja, och så stod en BMW där som hade... Ja. Han hade kört. Han hade kört och den hade kokat ihop. Eller den kom inte längre och sen kom en bärgarbil. Sen kom en bärgarbil och hämtade den, ja. Så vi kände... Ja. Ja. Det var ganska djupt vatten. Det var ganska strömt också. Ja. Så... För djup för våran lilla fjantbil. Så... svansen mellan benen, nu får vi tillbaka. Ja, så nu ska vi testa att köra åt andra hållet då, från andra hållet. Kommer det blir några... imorgon, imorgon, för det här tar ju en dag. På de här vägarna. Det här är sjukt. Yes. Innan vi testade den andra rutten mot Mälefäll så åkte vi mot Reines Fjara Beach. Den där kända svarta stranden, ni vet. Visade sig att det inte var helt safe att köra på ringroaden. Ringroad, översvämmad. Ingenting är safe för den jävla landet. Jo. Nope. Kolla! Vad är det till det. Tyst. Lustigt. En häftig grej med Island är att man kan bara... köra en bit och så längs vägen, då kommer man till såna här fantastiska grejer. Man behöver knappt veta om dem, man kan bara stanna bilen vart som helst. Och jäklar vad det blåste här. Jag piskade i ansiktet av sanden. Gjorde det rätt ont. Men vi hittade ju lite läge i grottan där. Det var nice. Utsikten kan man inte klaga på i alla fall. Det är häftigt hur allt är som så orört här. Ja, nu ska vi göra ännu ett försök till att komma fram. Till Mälefäll, alltså. Ett. Ännu en pigg dag. Vi puttar igång bilen. En skitbil, jag hatar den här bilen så mycket. Vi har ett härligt gjort fel någonstans i bilen. Ny plan, rycka ut batteriet varje kväll. Måste bara hitta ett verktyg någonstans. Ja, köpa verktyg, det måste vi göra. Ja, men i alla fall så är ju fast kusten jättefin. Kolla reflektionen i vattnet. Fint här. Överallt är det fint. Och molnet. Men det är ändå fint väder. Titta! Ja, fläckvis med sol. Ja, vad ska man säga. Vi hittade en random by som är jättegullig i alla fall. Djupa viken. Djupa våga. Yes, den hade fullt med stenägg. Ja. Då ska vi bara brumma vidare till nästa äventyr. Ja. Mycket bättre väder och det var faktiskt ännu finare den här gången på den här sidan. Och vägarna var faktiskt lite bättre faktiskt. Men det gick ju inte att köra fort i alla fall. Det var så sjukt stora hål, stenar och vattendrag som var den så kallade vägen. Fortfarande F-roads.
En häftig grej med att roadtrippa i Island är att det är ju vackert hela tiden. Alltså vart man än kör så ser man den här spektakulära naturen. Och överallt i Island så får man stöta på såna här söta ullbollar. De tvingar lite att köra lite saktare än vad man brukar göra. Nu drömmer vi. Det är kallt. Förlåt skumpigheten, men den är road. Vi körde ett tag till tills vi kom fram till en oroväckande bred och forsande flod. Okej, jag ska åka och göra en testrun på den här floden. Han ser jävligt djup ut, så jag vet inte om vi tar oss över här. Så skulle jag testa se hur djup och ström det var. Det var nästan okej vattenmässigt, men det var så stora stenar så jag vet inte om bilen skulle klara av det. Det var typ det kallaste vattnet jag någonsin varit med om. Det går inte. Så vi sket helt enkelt i Malefäll och åkte vidare till Fjädrarglöfur istället. Nu fick vi åka på finvägen. Det kändes ju otroligt skönt efter 2 dygn på skit. Det var en av de coolaste dalarna som vi stötte på. Skicka upp drönaren för att se om man kunde få de fina bilder. Man har tydligen mycket att lära sig som drönarpilot. Men det var ju så svårt i och med den ständiga starka vind som fanns där. Det var inte vid många tillfällen vi kunde plocka fram drönaren, om man säger så. Tyvärr, för den ger ju verkligen otroligt grymma bilder. Men visst, det var svårt att styra kameran så det inte hackade fram. Det var det. Och det finns givetvis ett vattenfall även i den här dalen. Eller 2 faktiskt. Ett som kom ner från vardera sida av dalen. Det såg riktigt fränt ut faktiskt. Efter Fjädrarglöfur tuffar vi vidare mot Fagrefoss. Vad säger du om vår härliga uppgift där? Ja, det känns sådär. Nu kommer bil så nu måste jag köra. Ja, då kör vi. Här var den största floden vi någonsin korsade. Men. Ja, det är riktigt spännande första gången man körde över och inte visste riktigt hur djupt det var. Nej, gud. Bra! Ja, det är lustigt det där. Där och då så kändes det som Niagara Falls. Men så här i efterhand ser det inte så jättemärkvärdigt ut. Inga problem! Men grejen är att man inte ser botten, så det är omöjligt att veta djupet. Vi scoutade ju lite innan vi körde, för man vill ju fan inte fastna i mitten av någon iskall flod. Det kan bli dyrt då, på en redan dyr resa. Så kom vi fram till Fagrefoss. Fagrefoss är, precis som namnet antyder, ett vackert fall. Det är skitstort och skitsnyggt. Det är svårt att förstå att allt det här vattnet kom från den lilla floden vi körde över tidigare. Vi sprang kring där ett tag och tittade på omgivningarna. Det finns en trampad led att gå efter kanten på den här ravinen. Det var riktigt snyggt och mäktigt här faktiskt. Här har Elin fallit. Kan du hjälpa mig istället? Jag föll i alla fall mjukt. Nej, det är enda byxor typ. Det här är face of shame. Efter mitt fall vid fallet
så gasar vi mot Svartifoss, som är ett, ja, du gissar rätt, ett vattenfall. On the road again. På vägen till Svartifoss var vi glada i hågen igen. Vi hade köpt ett verktyg till våran bil så vi kunde ta ut batterier på natten. Nu kunde väl ändå inget mer hända. Vägen var vacker och vädret riktigt trevligt. Det kunde då inte bli så mycket bättre. Här kommer en av mina bucket list punkter. Den här forsen har alltid sett så häftig ut på alla bilder och ja, den var häftig. Ja, ja, den är ju otroligt imponerande. Att något sådant kan skapas av naturen får jag nästan att bli religiös. Jag verkligen avgudar hur stenformationerna som kallas kolumnar basalt ser ut. Det känns nästan magiskt på något vis. Jag kan spendera några timmar bara och stirra på det här. Vattenfall är inte så stort eller mäktigt, men det är ju stenarna runt omkring som gör det mäktigt. Efter att ha fascinerats av Svartifoss åkte vi vidare på vår resa. Denna gången åkte vi till Svinafällsjökull. Svinafällsjökull är en av de många glaciärer som finns på Island. Den är ju inte ful, det är den inte. Här hade vi just upptäckt att vår bil inte gick att starta igen om vi stängde av den. Så vi fick springa var för sig medan den andra satt kvar i bilen som var ständigt igång, miljövänligt. Ja. Det här är så jävla coolt. Så det är sjukt. Håkan är inte här för att våran bil är jättedålig, så att ja, får man väl filma själv. Stör och prata med sig själv som en idiot. Ja, skitsamma. För det här är typ värt det. Det här är bland det bästa jag har sett hittills. Otroligt snyggt. Den här glaciären alltså, det var bland det mäktigare man har sett. Efter Svinafällsjökull brummar vi vidare mot Breidalon. Lustigaste bron ever. Klassig bro. Då kör man över typ det där. Typ där, ja. Elin, du får köra nu. Bilen väntar på dig. Titta framåt. Men tänk om han hade inte gjort det. Jag är glad att det blivit för en gångs skull. Det är långt där! Det är hörselskala. Men det ser skitcoolt ut på våren när det bara kom 1000 miljoner floder därifrån. Vad är det vi ser, Elin? Lava på lava. Ett USA-berg. Och sen världens jävla största glaciär. USA-berg. Och världens största jävla glaciär. Vad djupgud. Det är så den heter. Just det. Ja. Just det. Och han kan så mycket. Han kan. Vi läser ju kartan. Han är också smart. Jaha, här vart det storm igen. Men man börjar ju vara van vid det här laget. Men skitsamma, vin är ju fantastisk. Efter Breidalon så åkte vi till Jökullsalon. Som man skulle kunna säga är Breidalons stora syster. Det är en glaciärsjö som är fylld med isflak. En gång så fick vi gå varsin gång eftersom bilen fortfarande fungerar rysligt dåligt. Vi fick putta igång den ifall vi stängde av den. Jättekul. Det var lite trist att vi bara kunde gå en och en ut och titta på isflaken i vattnet. Det blir jättekult och massa sälar som får runt. Och, ja, inte att missa. Här hamnar vi i läsidan av vinden och det var ju riktigt skönt så. Förutom att det var otroligt mäktigt och fint så tyckte vi att det var ganska skönt att stå där och titta också.
Jag vet inte riktigt vad det är med massiva isblock som fascinerar oss människor så. Men det är ju så vackert på något vis. Naturens egna isskulpturer. Och så är de ju ofta turkosa, som är en av mina favoritfärger. Och som sagt, de där sälarna som var där och sökte mat, det var ju hur många som helst. Jättesöta. Man blir inte less på sälar. Det kan man inte bli. Efter vi hade lämnat Jökulsarlon så började vi närma oss höften. Nu var det ju riktigt okej väder. Men det spelar ju kanske inte jättestor roll om man mest åkt bil. Men ändå trevligt. Ja, vi får bra humör. Nu börjar vi närma oss östkusten av Island och vyerna blev nästan bara mer spektakulära. Stora höga berg börjar torna upp sig i bakgrunden. Som så många andra städer på Island så är de ju inte så stora. Själva stadskärnan är väl inte jättespektakulära. Det är liksom omgivningarna som är fin i det här landet, om man säger så. Efter höften så åkte vi till Stocksnäs. Nej men alltså, det är så fint så det är äckligt. Det borde vara förbjudet att få ha sådana här platser. Det är orättvist. Efter Stocksnäs så tuffar vi vidare mot klippbräckefossar som ligger i en fjord på östkusten. Och i vanlig ordning så fick vi några otroligt spektakulära vyer på vägen. Det är löjligt vackert. Några fler F-roads vågar vi oss ut på. Det var inte så svårt när det var saker som det här man stötte på i änden av F-roaden. Ja, det här vattenfallet var riktigt fränt. Det gick som min trappa ner, så det var fall efter fall. Mycket fint var det. Det var ju rätt svårt att se hela fallet från där nerifrån så att säga. Men med drönare så fick man se helheten och det var ju skitbränt verkligen. Så drönare är bra att ha ibland. Det här är ju naturen när den är som bäst. Vild, inga människor, bara ljudet av fors. Vattenfallet som var längst ner, det hade... Ja, det var inte så stort, men det var ändå så att man kunde gå bakom det. Man gillar ju som sagt alltid vattenfall som man kan gå bakom. Det är någonting speciellt med det. Här står Håkan och njuter. Hihi. Utsikt och vatten där i. Ja, det är väl ungefär allt man vill ha i livet. Här gick vi omkring ett tag och åt lunch och hade det riktigt mysigt. Vädret var fint och vi var helt ensamma. När vi äntligen hade styrat klart på klippbräckefossar så blåste vi vidare till Seydisfjörður. Det är en liten by på östkusten. Husen är färgglada och lustiga emellanåt. Och så har de ganska mäktiga vattenfall runt omkring den där byn. Det är jättemysigt, jättefint. Efter Seydisfjörður så börjar vi rulla mot Verir. Det var så många ställen ute i Island som man känner här var verkligen ingenmans land. Det var bara en väg som korsade en massa bergar. Och vi. Ja, jag tyckte det var imponerande. Hur mycket yta som faktiskt inte har förstörts av människor. Jävla lustigt berg det här ändå. Nu åker och går runt Verir. Det ser fint ut här. Eller ja, jag har sett det förr. Nej, men det är fint. Ja, det är fint. Och den jävla bilen tras igen så vi vågar inte lämna. Vi får han på. Så nu är Håkan där nere. Där ser Håkan. Var får han? Där är Håkan. Och på grund av att det luktar fis så var det ganska mycket flugor och skit här. Skitfränt i alla fall. Det bubblar och låter konstigt här. Fast det luktar i fis.
Och vädret var fantastiskt. Ja, inte så dumt att få sol på sig. Det är alltid coolt att se de här vulkanfälten. Det blir så många mönster och olika färger ute i vattnet. Superhäftigt. Men det är ju ännu häftigare att se det från ovan. Så vi var extra tacksamma för vädret just här, för här kunde vi faktiskt köra drönaren. Det är någonting med sån här vulkanisk aktivitet som gör att det ser så himla coolt ut. Dels så ryker det och så puttrar det och fräser och så är det ju massa gyttjehål som bubblar och färgerna är ju helt galna. Det är ju spektakulärt. Nu var jag väldigt väl otacksam när vi var här eftersom vi har ju varit på såna här platser förr då i Nya Zeeland och USA och så vidare. Men seriöst så, ja, det är ju skitcoolt. Man bör ju verkligen se något sånt här innan man dör. Verir är spektakulärt och det ser ut som en annan värld. Men det luktar ju som sagt inte så gott. Det är nästan som man blir sugen att bada i den här gyttjan, men jag gissar att det är ganska varmt. Ja, alltså naturens krafter. Det är ju otroligt faktiskt. Det var så hög budnivå som du skar i huvudet. Efter att ha varit på Verir så åkte vi över till Krafla. Här fick vi se en superblå sjö i mitten på ett asköknhav. Ja, det var häftigt. Det här är ju typ det snyggaste jag har sett. Jag har i och för sig sett ett par av såna här vulkansjöar, men den här var så stor. Omgivningen var ju också otrolig. Nej, jag slutar väl aldrig att imponeras av turkosa saker, antar jag. Här var det också konstigt lite folk faktiskt. Men det är inte lika mycket folk i norra Island som i södra. Det är inte alla som tar The Ring Road, utan de hålls mest runt Reykjavik. Vilket är skönt, då får man vara ganska mycket för sig själv. Jävligt cool krater sjö. Filma den. Sjukt snygg. Efter att ha imponerats av Krafla så åkte vi tillbaka ner mot Verfjall. Verfjall är en stor svart krater som ser otroligt frän ut uppifrån. Tyvärr var våran drönare så dålig så han orkar inte åka så högt. Dels för att det var så blåsigt. Inte för att den inte var cool ändå, för den var imponerande ändå. Från drönarens syn. Nerifrån då var det ju bara som en svart vägg. Här var det också ganska fräna omgivningar. Det var öppet. Det var mycket gammal lava och aska. Och, ja, men vulkangrejer kan man väl lätt uttrycka det som. Efter Verfjall så åkte vi mot Dettifoss. Ja, så här kan det se ut här. Jävligt coolt. Har du någon visord på det eller? Don't drink and drive. Bra där. Ja. Då kommer det ännu ett mega vattenfall. Som är kanske det bästa vattenfall jag någonsin har sett. Fast det är svårt för Island har så himla många vattenfall och det är jättesvårt att rata dem. För att alla är helt jävla otroliga faktiskt. Det var så mäktigt som har varit extra rädd att gå fram till kampen och titta ner.
Den där regnbågen som hängde ovanför vattenfallet gjorde ju inte saken sämre. Det var liksom ljust mellan regnbågen och vattenfallet, och bakom regnbågen där var det mörkt. Det är så sjukt imponerande. Bara en liten bit innan det här megavattenfallet så är det ju massa små vattenfall. Så att, ja, det här vattenfallet är absolut en av mina favoritvattenfall på Island. Efter att ha förundrats av Dettifoss så åkte vi upp till den nordligaste delen av Island. Jag gillar moln, typ som sån här. Ja, Håkan han är lite besatt av moln. Det spelar ingen roll vars på planeten vi är. Han tittar ju ständigt uppåt. Han vill jag flyga ibland. Och här uppe är vi en ständig jakt efter att se de här jättesöta puffinfåglarna. Många timmar gick åt till att leta rätt på dem. Cirka 5 miljoner fåglar där ute, men alltså, jävla fåglar där, nu ser jag ju. Det är 5 stycken som bara brummar tillsammans. Oj, vilken fin film jag får. Simma mot mig. Så åkte vi vidare med Husavik. Husavik är en liten stad i norr som är känd för sina valsafaris. Och så har de också ett valmuseum som vi gick på. Det finns ju också en hel del att se på vägen dit. Någonting som Island har gott om är kyrkor. Några av dem är riktigt söta och några är coola. Ja, kyrkorna är ju skitfrän. Och naturen efter vägen är ju också skitfrän. Ja, det kan köra lite. Man på vägen är roligast, de går just i motion. Han måste motion. När vi hade gjort Husavik så åkte vi till nästa vattenfall, som är Godafoss vattenfall. Och här kommer vi nog till Islands finaste vattenfall. Hur går det, Elin? Hur då? Ja, bra. Är det fint? Det är jävligt fint faktiskt. Ja, bra. Det här är en av de bättre grejerna faktiskt. Popo. Ja, där är den. Det var så häftigt att det kom från alla håll och bara strömma ner vatten. Ja, det fina med det var att det var som en vägg av vatten. Och flodet som vatten rinner ner i är ju en otroligt turkos, ljus, turkos färg. Ja, man blir ju sällan besviken. Och solen sken, så man trodde ju nästan att man var i himmelriket. Jag förstår absolut namnet Godafoss. Det betyder väl någonting i stil med gudarnas vattenfall. Man kunde gå ner till kanten av floden och stå riktigt nära fallet. Här ser det ut som att jag sitter och gråter, men jag sitter och fotar här för att det här var ju otroligt. Man fick lägga ner lite tid för att få en bra bild här. Efter att ha blivit hörselskadad av Godafoss så åkte vi mot Akureyri, som är Islands näst största stad. Nu fick vi äntligen byta bil. Oop, oop, oop. Ja, det var ju jävligt skönt, för den andra höll ju på att driva oss till vansinne. Akureyri är väl inte någon jättespektakulär stad, så vi var inte speciellt länge. Utanför Akureyri fick vi dock en jävligt cool vy. Det råkade bara vara väldigt låga moln den här dagen, så man såg liksom inte foten av bergen. Så det såg ut som den här båten var och svävade i intet.
Och vattenfall finns ju gott om efter vägen, även små som inte är så turistifierade. Vart man än ser sig om, då fan är det ett litet vattenfall där. Efter att ha varit i Akureyri så åkte vi upp mot Dalvik. Det finns ju otroligt mycket hästar och får på Island. Det här var då en vigjävel. Ja, vad gör man med kläder man måste hänga på tork? Ja, man tapetserar bilen med dem. Efter att ha varit i området runt Dalvik så åkte vi mot Vitserkur. Än en gång, det är ju inte tråkigt att köra bil här direkt. Det finns ju alltid något att se. Här kommer vi till ännu en backlistpunkt. Den här elefanten ser ju bara så frän ut. Det är som, det finns ingenting liknande i närheten. Det är bara sand och sen den här kolossala stenformationen. Oj, oj, oj. Nu kommer Håkan bli glad. Elefanten! Lugna dig lite, Håkan. Håkan! Ja? Är du glad? Ja. Äntligen. Äntligen. Det enda du ville se på Island. Ja. Det enda. Yes. Det där smilet kan man inte ta miste på. Mm. Den är ju söt. Ja, den är söt. Det är också ganska coolt här i övrigt. Det ser man ju, det ser man ju inte härifrån. Ja, skitsamma. Hej, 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 hej. Ja. Efter att Håkans drömmar hade besannats i Vitserkur så åkte vi återigen ut i Västfjordarna. Denna gång för Latrabjarg. I förhoppning om att få en bättre titt på puffinfåglarna. Hur känns det? Nu har vi fått en bilmodellstarre så nu känns det lite bättre. Ja. Fast den är ganska bråkig den här då. Ja, det är ganska intressant för det nu om man ska starta den. Typ samma problem nästan. Ja, det var den där. Lite konstigt. Men, nu är Västfjordarna igen. Det gillar vi. Yep. Icke exploaterat. Det verkar icke exploaterat. Den bor fan igen nästan. Precis. Ja. Typ så. På väg till massa fåglar. Förhoppningsvis. Här kommer ni på fins. Kalla filmar höger nu. Filmar höger. Här ute var det som alltid. Det var jättevacker natur. Det var lite folk. Och det var faktiskt rätt bra väder den här gången. Jag tyckte det var skitbra väder. Så länge det inte regnade, då är det ju bra. Här har vi en sandstrand. Kan vi ta och bada lite? Det är lite i havet. Det är för en ganska god dag. Inga puffins, men feta klippor. Nej, vi fick inte se så många puffins. Det var bara mest måsar. De här puffins, de är ju ute och guppar på havet så här års. Ja, det är jävligt mäktigt här i alla fall. Men vyerna var ju otroliga, så att det var ju inte som att det inte var värt att åka hit ut ändå. Vilken måsar och grejer. Jag satt i sörten och glömde bort dem. Det var väldigt vackert här. Och vädret var ju helt underbart. Det var ju typ en av de få gånger vi faktiskt kunde gå i t-shirt. Efter Latrabjarg så åkte vi en lång, lång väg ut i Kirkefjäll.
Det har börjat regna igen. Jävla skit. Men vi hade ju sol i flera dagar. Ja, faktiskt. Flera dagar! Sol! Men på Island! Det visar sig, ju närmare Reykjavik man kommer, ju mer regnar det. Ja, jävla skit. Ställe. Kolla, men det är snyggt berg. Ja, men det var snyggt. Bara. Ja. När man här ute på Snäffelsnäs peninsula, det är coolt här. Det regnar ju inte så mycket i alla fall. Och så har vi en bil så det gör ju inte så mycket då. Ja. Men ändå. Här inne är det torrt. Våra feta nya bil. Ja, ny bil. Den har alltid startat hittills. Fast men knappt. Den ger oss ändå oro. Den ger oss magsår. Man vill parkera i en backe. Det är samma fel på alla Suzuki. Ja, köp inte en sån. Köp ej Suzuki. Det är väl summering på denna resa. Ja, exakt. Det är det vi har lärt oss om någonting. Yep. Ja, sibrip. På den här halvön så gick vädret lite upp och ner. Det var verkligen så här från mil till mil. Så kunde det vara sol på ena delen och sen regn på nästa. Här parkerar vi bredvid en sån där bil vi hade tidigare. Så här ser det ut längst våran roadtrip. Det blir en pallnit och så tittar man på saker som sådana där grejer. Fast nu ser man bara fönstret. Nej, går jag inte fokusera ut? Nej. Men det är snyggt, alltså det är snyggt. Det är snyggt överallt i det jävla landet. Man kommer ingenstans, man måste stanna hela tiden. Ja. Alltså jag orkar inte stanna hela tiden heller, så det blir inte så mycket bilder, det är det som är störigt. Man får försöka ta en bild i huvudet. Så. Fast det kommer jag aldrig att komma ihåg. Nope. Elin fotar med trosor i ansiktet. Ja, det gör jag faktiskt. Ja, vad kan jag säga? Våra resor är ju inte glamorösa. Mm, så här tvättar vi. Ja. Men är det ett moln eller ett berg? Nej, men det är ett moln det där, va? Det där stora. Det är ett moln. Har du filmat här? Jag har filmat överallt. Jag har en sock i ansiktet. Jo. Ja, det är två som är värst. BH:n hänger fram. Jag tror att ändå att en socke är fan värre i ansikten än trosa faktiskt. Ja, vad ska man säga? Vill man resa billigt så får man väl göra en del uppoffringar. Men det är ju roligare när det är lite eländigt faktiskt. Det ger bättre minnen. Och minnen skulle vi absolut få. Ja, får den så söta. Då fick vi se ett främt berg, ut som en hatt, en trollkarshatt. Ja, det är ju Kyrkjufjäll. Det är väldigt känt berg från Instagram, om man säger så. Här var väl vädret lite sämre igen, men utsikten desto bättre. Efter Kyrkjufjäll så åkte vi över till Saxhåll. Det är en gammal vulkan. Ja, man märker direkt när man börjar komma närmare vulkaniska områden. Det är ju så färgglatt. Färg! Älskar! Här tog vi och besteg en liten vulkan som har varit utdöd för att lägga sig tillbaka. Det var en häftig vy därifrån. Som vanligt är vi inga världsmästare på drönare, men ja, jag tyckte ändå att det är som värt att skicka upp en där emellanåt. Övning är färdighet, som de säger. Om man gillar natur så är ju Island stället du ska åka till. Det finns ju just ingenting annat här. Allt är natur. Kan det bli bättre? Jag tror inte det. Och även här var landskapet otroligt spektakulärt. Surprise, surprise. Efter Saxhåll så åkte vi vidare mot Londrangar. På vägen fick vi en skvätt bra väder igen och fantastiska vyer. När vi kom fram så hade det ju snabbt ändrats. Ja, alltså det var inte så dåligt, men det var ju fan inte skitbra heller. Det regnar inte och det är underbart. Ja, det är underbart så länge det inte regnar. Ja. Ja. Vi körde just ut i regn idag. Det är ett regn hela natten. Blött tält har vi i alla fall. Ja, här kör vi då.
Det där då? Londragar. Londrangar. Londrangar. Eller londrangar. Vem vet hur de uttalar saker? De är ganska fina. Det har varit där ett berg. Med snäffelsjökull, tror vi. Att det heter, jo. Jag filmar lite mås kanske. Så skjuter man kan zooma in. Ja. Hopp, det var det. Vinden var inte så stark så vi kunde skicka upp drönaren även här. Vi trodde först inte att det skulle vara så coolt här, men det var verkligen det. Nu kom vi till ännu mer häftiga stenformationer. De var hårt bakade av fåglar. Vi tyckte inte att jag skulle komma för nära med drönaren, så då vände jag. Det var ju riktigt kantiga kustlinjer här. Allt såg så himla fientligt ut på något vis. Det var riktigt vackert. Speciellt på den här gråa, muliga dagen. Ja, vad ska man säga? Man måste ju få vara lite fånig ibland. Det var ett jättekonstigt landskap med den här mossan som har tagit över en massa lavastenar. Det såg ut som någon sorts nordisk film. Det såg ut som att det var från någon sci-fi. Efter att ha irriterat måsar på londrangar så rullar vi vidare mot yttre tunga. Kör helt lite sakta. Säga filmar det här. Som jag nämnt förr så är det ju får precis överallt. Man måste ju älska får i det här landet. Här får vi på sälsafari. Det är riktigt roligt att se de här cigarrliknande varelserna. Håkan! Kom hit nu! Kom hit och rapportera! Rapporterar? Det är kallt, det regnade borta. Det är skitcoolt. Vi har mycket tid, vi ska titta på sälar. Tror vi. Vi är på ytri... Tunga. Ytri tunga. Vad mer? Ja. Ingenting är torrt än i våran bil. Ja, typ så. Kilnötter är gott. Jaha, är det allt? Ja, det blåser för mycket för att äta. Det blåser bort. Men här kanske är gott. Kanske. Ja, fy fan. Nej, nu stänger vi av. Okej, det ligger i sälar. Vi tror att de lever. Nu är vi inte säkra. För de rör sig jävla ingenting. Vad svårt att hålla still när det är så blåsigt. Där ligger de och jäser. Vi såg dem i alla fall. Det är så jävla fint här som man smäller ju av nästan. Tackar! Levande cigarrer är söta. Ja, de är söta. Ja, nu börjar de röra sig lite. Det är en som är nära som... Han är nedanför här som rörde sig. Han ligger och kliar sig. Fast då plötsligt så freakar de ut och drog därifrån. Eller ja, vissa av dem i alla fall. Ja, han. Jävla brott han fick. Det är vi som skrämmer han. Hehehe.
sluta. Ja. Då var det under vad andra håller på med. Brydde sig inte så mycket om att vi kom och klampade i närheten. Vilka jävla klor de har. Ja, vi fick se skitmycket sälar ute. Nu kollar han hals över näsan. Åh, så söt! Lia! Sen var ju inte omgivningen så dum heller. Väldigt mycket mås såklart också. Men det var en fin upplevelse. Ett fint minne. Han var ståstill i vinden här. Ja, kan inte begära så mycket mer. Efter att ha stört själarna på Ytetunga så får vi vidare mot Älvborgaraun. Här blåste det också så mycket så att det var sandstorm, trots att det var så himla blött ute. Ja, det var ju ganska fränt faktiskt. Och här kom det. Äntligen så fick vi ta och bada i en varm källa. Det var allt vad jag hade velat faktiskt. Ute på ingenstans, se berg i bakgrunden och rätt kallt i luften och supervarmt i vattnet. Man får lägga sig och plaska alltså. Det är jättesnyggt. Hur var det där, Elin? Det var skönt. Det var jätteskönt. Tänk ändå. Det är mindre skönt. Bada utomhus och du tycker att det är skönt. Det är nästan skönt att det är skönt. Ja. Nu fryser jag mörr även. Jag vet, jag fick en chock först men nu bara, fy fan vad skönt det. Efter vi hade bränt ihjäl oss i otroligt sköna varma källor så åkte vi mot Raunfoss och Barnafoss. Han pussade på rumpan. De slåss de. De är vacker när de slåss på något vis. Och vissa var stora, aggressiva, hade skapat tunnlar och broar i berget. Det var imponerande. Man kan tydligen inte bli less på vattenfall eller forsar. Det var lite svårt att fota för det var ju så himla många fall. Man visste ju inte riktigt var man skulle börja någonstans. Men det var ju ett av de bästa ställena vi var på faktiskt. Vad kan man säga? Jag var glad. Efter Raunfoss och Barnafoss så åkte vi vidare mot Glymur. På slutet av resan så började man vara lite lätt sliten. Man har varit konstant utomhus i storm i flera veckor. Men nu skulle vi ut på det sista äventyret. Ja, som man såg där så är vi på väg in i regnet. Ja, men vi är i sol nu, kolla! Sol! Alltså, åh! Det är så turkost vatten typ. En flod. Den var fin. Ja, jag är jättetrött. Det här är typ sista dagen. Ja, vi har ju morgon också. Jag ska inte göra så mycket, tror jag. Sitt och bio. Ska du kunna svarta även? Ja, jag tror jag ska Ja, så vi ska väl ut och titta.
lite fler vattenfall. Ja, vi har inte sett tillräckligt med vattenfall. Nej, vi har inte fått nog helt enkelt. Mm, det blir bra. Ja. Om man trodde att Island slutade leverera efter allt det där, då tror man väldigt fel. För här kommer vi och ska vandra upp på toppen av ett berg, korsa en flod och vandra ner igen. Hela vägen var bara supervacker. Det är topp 10 vandringar i livet. Det var inga små stup som man hade på sidan av stigen. Och dessutom stormar det ju ganska bra, så man var ju lite på sin vakt så man inte skulle trilla ner för stupet. Det vore ju jävligt tråkigt att trilla ner så här sista, näst sista dagen. Avsluta med en tragisk död. Ja, Glimmer är ju en riktigt cool ravin som man då går runt. Så det är väldigt mycket uppför och sen blir det väldigt mycket nerför. Men när man väl är där uppe så inser man ju hur jävla värt den där jobbiga resan upp var. För det är fantastiskt! Bilderna gör inte ens verkligheten rättvisa här. Det är så fint. Det var smala små leder där på kanten. Hur är det, Elin? Va? Hur är det, Elin? Mina glasögon är i mig igen. Ja. Men förutom det, så on top of the world igen. Yay! Det är alltid fint uppifrån. Tänk vad lite utsikt kan göra. Tänk på jobbet att klättra på ett berg, men vad mycket värt det ändå. För några timmar sedan var du nere i bilen och lite småbutt och ville bara hem. Nu är du här. Ja. Ha? Gött, men det har ju gått upp så nu är det inte så jobbigt längre. Precis. Får vi se på sånt här? Wow, säger man då. Sen går man över forsen till det här vattenfallet. Och sen går man ner igen. Av någon konstig anledning så glömde vi ju filma resten av vägen. Men ni får tro på vårt ord när vi säger att det var värt det. Och otroligt och fantastiskt och så vidare och så vidare. Efter vi hade vandrat Glimmer så åkte vi tillbaka till Reykjavik och Keflavik, som är flygplatsen på Island. Och så tog vi ett plan över till Stockholm igen och så var det slut på det roliga.